Och sen 2013, då kommer vi återförenas då igen i Melodifestivalen. Och varför den konstellationen utan Dominika, undrar man ju då? På grund av Christer Björkman. Han ville väldigt, väldigt, väldigt gärna ha dem. Han ville inte ha Dominika, han ville ha Camilla. Var Christer Björkmans val? Han ville, vi tar ansvar för våra beslut. Vi blev övertalade av honom, vi tar ansvar för beslut. Så att vad vi gjorde var att vi spelade in låten med Dominika. Vi spelade en annan version med La Camilla. Mm. Vi gjorde version med La Camilla Melodifestivalen. Fullt medvetna om att det här blir en stor risk. Å andra sidan ska Armin Lovers inte vinna något Eurovision. Men vad tyckte... Vi ska aldrig göra det. Så frågan är, vad gör man i Melodifestivalen med Armin Lovers? Man gör en succéskandal. Absolut. Men man kan inte göra något annat i det formatet med det bandet. Vad tyckte Dominika om att inte få med då? Hon köpte det. Hon köpte det. Men... Det är väl jubileum någonting sen La Camilla var med när Crucify slog igenom hela världen. Och då var det La Camilla, Jean-Pierre Alexander, och det är den klassiska Crucify-videon. Det är den uppsättningen som Christer Björkman vill se igen. Det har gått 20 år sedan dess. Vi kör den grejen. Så att Dominika var väldigt generös och släppte igenom den grejen. Sen var det ju så att det var ganska uppenbart. Alltså, man ser ju när man ser videon från musik från Melodifestivalen, så ser man ju att Jean-Pierre och Alexander har nog jobbat rätt hårt på den här grejen och anstränger sig och gör sin grej. Och så sitter en diva mitten på scen som inte ens lyckas sätta sitt eget meme. Nja, inte så imponerande. Alltså låten var en icke-låt. Låten var ett statement bara. Det var en sån här, det var ett nummer. Men vad hände då? Alltså, Nej, jag ville ha det så. Men varför klarar hon inte av att sätta meme? Det får du fråga henne. Så vad som hände var att jag visste att det här med all säkerhet skulle hända. Vi bjöd på underhållningen. Det blev jättebra tittarsiffror för tv. Det är det Christer Björkman jobbar för att få. Han fick tittarsiffrorna. Vi åkte ut ur tävlingen. Vi kom väl 6 av 8 deltagare och sånt där. De andra var ännu sämre. och hoppade runt och skuttade med den här låten. Det här statement som vi gjorde. Däremot var det viktiga. Det var ju på måndagen efteråt på skivbolaget. Då drog vi ihop alla utom La Camilla. Det viktiga för mig när jag jobbar, det är att jag går alltid in i restaurangen och sätter mig ner med restaurangpersonalen när jag uppträder och blir en av dem. Hovmästaren, servitören, kocken, jag jobbar ihop för en upplevelse för kunden. Det var samma sak här med. Och det viktigaste med sammanhanget, det är inte vad La Camilla gjorde på scen tv. Det var illa nog. Hon var uppenbarligen en talanglös nolla som skabblade bort chansen att göra comeback. Och hon brydde sig inte mer om det. Hon sabbade alltihopa. Och för mig och Jean-Pierre var det ju väldigt skönt att nu hade alla fått se det här. Cyniskt? Ja, men också konstnärligt. Och vad vi gjorde var att veckan efter, på måndagen, bestämde vi att hon fått sparken för gott. Dominika klev in i sin roll och Dominika och Jean-Pierre Alexander skulle åka på Europaturnén den sommaren med framförallt massen Pride-festivaler som var bokade redan. Men efter att Camilla suttit bort sig, det avgörande var inte ens vad hon gjorde tv-rutan, det var hon hade behandlat de andra i teamet. Helt oacceptabelt beteende. Och hela skivbolaget bakom, hon sparkas ner på måndag. Och så sa jag, nu kommer vi göra så här, vi åker iväg och uppträder, det enda scenuppträdande vi gör i Sverige, gör vi nästa helg. Vi gör det på en trång lokal, mycket gay publik, Slussen i Stockholm. Och jag tänker avsluta en show med att jag hackar sönder en filippinsk sexdocka. Jaha. Ja, konst. Så jag hackade sönder den filippinska sexdockan medan jag sjöng låten Tragedy. Ja. Den filippinska sexdockan hade vissa likheter med en viss person. Ja, just det. Fan, det här kommer jag ihåg nu när du säger det. Det tog sin tid innan det här. Men det var en docka. Jo, men det var en docka. Elakt ju. Nej, det var en exorcism. Ja. Men det var väldigt skönt. Men känner du att du behövde det? Ja. Det behövde jag, det behövde Dominika, det behövde Jean-Pierre väldigt, väldigt mycket. Och efter att vi gjort det, och det var en stängd dörr om La Camilla för all evighet. Mm. Stängd. Då kunde vi åka ut och köra Pride-festivalen i Europa och jobba med ryska gayaktivister och allting annat som vi ska göra. Och göra alla de sakerna vi är bra på som man vill lovers kolla på med. Så vi åkte ut och gjorde den sommaren i Europa. Men du, låt mig sammanfatta här nu, för de som lyssnar på det här. Ni tar med La Camilla i en ren cynism. För att hon ska få visa att hon får inte... en chans. Ja, hon fick en chans. Men hon fick en chans. Du visste att hon skulle göra bort sig. Med all säkerhet skulle hon floppa den, ja. Hon gör det då. Hon fick chansen. Precis, och efter ni hade
gjort Mello, så skickar ni ut ett offentligt brev. Ja. Där hon får sparken. Ja. Och sen... Och ger ut låten med Dominika. Ja, som ni redan har spelat in. För att ni vet att hon ska göra bort sig. Du Japp. Hugger ihjäl Camilla. Nej. Den Nej. Här finska sexdockan på scenen. Absolut. Det här är det man inte sagt på 90-talet, men säger på 2020-talet. Bland annat ihop representationer representerade. Nej, det är en filippinsk sexdocka. Absolut. På Filippinerna som jag skär i små bitar med kniven. Ursäkta, ja. Men det, för det känns väldigt skönt. Jag tror att många tycker att det är lite elakt. Nej, det är inte det. För det är totalt självförvållat av personen i fråga. Och då får man vara Camilla fick någonting som väldigt, väldigt många människor skulle offra sin högerarm på att få göra. Hon fick stå med Melodifestivalen i tv. Med en egen låt. Och hon fuckar upp det. Totalt. Och då är man värd att bli Då är man värd att hånad, så. Ja. Okej. Okay. Speciellt om det som varit extremt otrevligt mot allt annat och krisen. Ja, det är hårda ord. Camilla Henemark själv har valt att inte medverka i det här programmet och bemöta de påhopp och påståenden som Alexander gör här. Vill du höra hela avsnittet med Alexander Bard om Army of Lovers toppar och dalar, om skandalerna, uppbrotten och hitsen? Då finns avsnittet ute nu på Spotify och andra poddplattformar.